Sápmi. De flesta samerna är nomader. Det betyder att de följer efter sina djur som de har. De djuren som de följer efter är ren. De följer efter renar för de vill visa att de respekterar djuren och inte vill stänga in dem. De dödar också renarna för de vill ha köttet från renen och pälsen för det är kallt i Sápmi. Så de behöver något varmt att ha på sig. Den 6 februari är samernas nationaldag. Sápmi sträcker sig genom 4 länder. De länderna är Sverige, Finland, Norge och Ryssland. I Sápmi bor 80 000 människor. Sápmis yta är 157 487 kilometer. Det var allt för mig. Hej då.